Hej allihopa, mitt namn är Guy Fawkes och jag är Anonymous. Så här är det. Regeringen här i Sverige har avyttrat väldigt många äldre personer de senaste månaderna enbart för att komma åt deras pensioner. De såg tyvärr sin chans att göra detta så fort den här sjukdomen kom till Sverige och över hela världen. Vi håller alla på att bli förgiftade av maten som vi äter till exempel, och av vattnet som vi dricker, och även utav luften som vi andas. Så det är inte bara sjukdomar som de släpper ut över oss, utan de släpper ut en himla massa andra giftiga saker genom chemtrails från flygplanen. Och i verkligheten är det så att ingen av oss går säkra ifrån de här gifterna, och vi kommer inte att kunna stoppa dem. De tungmetaller som finns i de här chemtrails molnen som kommer ut ifrån flygplanen kan inte brytas ner i kroppen. Och det är ju likadant med den här sjukdomen som har florerat nu över hela världen och även i Sverige i några månader. När det gäller just vaccinationer mot influensa så är det ju faktiskt en himla massa giftiga saker i det också. Och därför så ska man ju undvika då att ta influensaspruta eller vaccinationssprutor överhuvudtaget. Det innehåller ju bland annat då kvicksilver och etanol som finns i kylmedel som man häller i bilarna. Det innehåller väldigt mycket aluminium och formaldehyd, aceton, alkohol, barium, E. coli-bakterier. Och många människor blir ju sjuka efter att de har tagit en influensaspruta. Och säger man då det till sjukvården så säger ju de att ja, men det är ju då vaccinationet som verkar. Det blir som en strid i kroppen. Men de talar inte om det att det finns väldigt mycket kycklingprotein i de här vaccinationssprutorna. Och det är jättemånga som kan bli allergiska av ägg efter det och faktiskt inte ens heller kan äta kyckling. Och det finns ju en massa andra giftiga saker i de här vaccinationssprutorna. Bland annat då så innehåller det komuskelvävnad. Och som jag sa, kycklingprotein från ägg då. Även celler ifrån njurar som kommer då ifrån apor. Och gelatin som kommer ifrån gris. Och det innehåller då också serum och proteiner ifrån små kalvar. Och en annan sak som det innehåller också, det är embryo ifrån försökskaniner som de har tagit celler ifrån. Sen innehåller det också DNA från coronavirus ifrån gris, och det förkortas PCV. Och det innehåller också bakterier och celler och virusproteiner ifrån olika insekter. Och det innehåller även celler och DNA ifrån njurar som kommer då ifrån hundar. Ja, men det är ju inte det värsta utav allt egentligen. Utan ni vet alla de här aborterade fostrarna som faktiskt då finns på lasarettet till exempel. Och då innehåller även en vaccinationsspruta embryo ifrån aborterat mänskligt foster. Ja, det är det som en vaccinationsspruta mot influensa och andra sjukdomar innehåller. Och sådant vill man ju faktiskt inte ha in i kroppen. Inte jag i alla fall. Så det här, mina vänner, det tycker jag att vi tar och spolar. Mitt namn är Guy Fawkes och jag är Anonymous. Vi ses i framtiden.